Kan du berätta lite om Ojan? Han föddes 1955 på en bondgård i Kina. Och han gick i skola i 5 år och lämnade skolan för att han var tvungen att arbeta. Sen kom han in i den kinesiska armén och så började han skriva. Så att den första boken kom väl, jag tror det var 1985. Nej. 1987. Mm. Och sen har kommit några stycken till. Mm. Och vi hade ju här nu den boken som heter Simon Now och hans 7 liv. Och vi hade vitlöksballader. Mm. Och de försvann fort som 17. Vad är det för typ av böcker? Jag tror att det är berättande. Så lät det när man lyssnade på England. Mm. Men eftersom jag har det så. Mm. Hur snabbt tror du att det kommer sälja slut när ni väl får in fler? Mycket fort. Mm. Det tror jag. Jag tror att det här kommer att bli en säljare. Mm. Förlaget ransonerar förmodligen. Hoppas jag. Nu vet jag inte. Tranarna har jag inte upplevt. Det är första gången de pratar. Jag vet inte hur de hanterar. Ja. Intressant att se. Kul. Men om du skulle, kan du tipsa om en eller två böcker som man bör läsa av? Ja, jag gissar att det är just nu de två som är alltså Simon Now och hans 7 liv samt vitlöksballader som förmodligen är de första man kan prata om. Okay. Sen kommer det naturligtvis, han har skrivit fler böcker och det kommer säkert översatta. Men frågan är hur snabbt, det vet vi inte.